Den amerikanska countrystjärnan Emmylou Harris och den skotska slagverksvirtuosen Evelyn Glennie var årets två pristagare av Polar Music Prize. Genom åren har artister från världens alla hörn vunnit det återvärda priset. Som stolt sponsor av Polar Music Prize 2015 var SAS på plats vid prisutdelningen och träffade svenska artister och stjärnor. För vår familj är det ju en stor dag. Rent privat så är det ju min svärfar som var donatorn och skapade Polar Music Prize. Och sen har det varit väldigt roligt att se att priset utvecklar sig så fantastiskt. Så det är en glad dag, full av festligheter, som det ska vara. Alltså årets pristagare jublar jag över, för jag är ju countryfantast och älskat country så länge. Och Emmylou Harris är en av mina absoluta favoriter. Så att, jag reser ju allra helst till Nashville för inspiration och musik. Det är ju ett ständigt brus av livemusik i Nashville. Och jag blir alltid blown away när jag åker dit av all talang. Oj, hur många gånger har jag varit i Nashville? Ja, det är 50-tal gånger i alla fall är det. Ja, jag reser ju en hel del och jag är ofta med en liten gitarr faktiskt. Jag skriver ofta när jag är ute. Polarpriset är på ett sätt också en folkbildning, och speciellt för en sån som mig som typ ägnar mitt liv åt musik. När jag reser så delar jag upp det, antingen typ åka och ligga på en strand, eller så gör jag mina så kallade typ inspirationsresor i bokföringen. Jag var i Tokyo i höstas och upptäckte en ny konstig hiphop. Jag ska till Sydafrika i höst. Senare år har vi, Marie och jag, varit ganska mycket i Brasilien. Så att utforska lite mer av Brasilien, det ligger på agendan. Mm. Jag reser väldigt mycket till New York och till San Francisco därför att mina döttrar bor där. Det är klart, när man är i de ställena så finns det ju alltid någonting härligt som händer, och då är det möjligt att lyssna på lite fin musik också. Det bästa liksom live-venue jag har varit på är Ginny's Supper Club i Harlem i New York. Det ligger i källan av kockens, vad heter han, Marcus Samuelssons restaurang som heter Red Rooster. Och där kan man se liksom fantastisk gospel. Så där, dit åker jag helst. Man ska resa till Nashville. Det är dit, jag är all about Nashville idag. Men jag tycker verkligen det, för det är en sån upplevelse för vem som helst. Och man kan ha åsikter om countrymusiken härifrån Sverige, men man kan inte värja sig om man åker dit. Så åk till Nashville.